Hej och välkomna tillbaka till min save-rapport på världen runt. Resan, utmaningen, ja, vad man ska kalla det. Nu har vi kört många matcher, även några kvartsfinal och matcher som jag då ska ta och visa er. Vi börjar där jag lämnade er senast och det var efter Tigres-matchen. Sen efter det ställdes vi mot Amerika, de som låg allra sist, och vi spelade faktiskt 2-2. Jag vilade rätt så många spelare, jag ville ge andra chansen. Men ja, det 2-2 var det var jag brydde mig inte så mycket om resultatet. Vi var redan klara för kvartsfinal. Men vi ska i alla fall gå igenom matchen. Om denna vill svara. Så ja. Det är vi som gjorde första målet. Jimenez tar sig runt på kant, spelar in till Rojas som får chansen i anfallet nu när Pavon är borta och sätter in den rakt upp i nättaket. Amerika kommer dock tillbaka. Aguilar in till Rey som poppar in. Liten snubbe men bra huvud. Nästa mål är det de som gör, om jag inte har fel här. Jo, det är Jimenez och jag blev väldigt chockad här. Jag bara, vad fan hände? Men vi kom tillbaka, fick en straff och satte den. Det var lite orättvist med att vi skulle ha vunnit den mycket enkelt. Eftersom, ja, ni ser själv, 22 skott mot deras 7. Jag hade 4 klara målchanser, de hade en. De hade inga halvchanser, jag hade några stycken. Jag kommer inte ihåg, jag sa inte det. Vi hade 13 skott på mål, de hade 2. Vi hade 60% bollin av. Men som sagt, jag brydde mig inte så mycket om den matchen. Om det hade varit en stor seger och vi inte hade redan varit klara kvartsfinal, ja, då hade jag blivit lite mer arg. Nästa match var mot Atlas. Och det var här vår spelare Oscar Bravo, som leder skytteligan tror jag, spelade. Men vi vann med 4-1. Med ett, jag valde inte ta upp de bästa spelarna. Jag låter till exempel Allison spela en ny målvakt, ung. Han unga målvakten. Och vi ser innan när jag gick igenom truppen. Han har fått lite chansen. Även i kvartsfinalen fick han en chans i en match eftersom han gjorde det så bra här. Om vi kommer in här på matchen så var det, ja, såg ni det målet. Jag kommer vilja gå igenom det målet igen, så jag tar, för det gick lite väl för snabbt och jag märkte precis att jag har haft lite snabb för fart på det, så ni kanske inte har sett målen, vilket är mitt fel och jag ber alldeles om ursäkt. Var går jag in? Här går jag in. Går tillbaka ett snäpp här. Han skruvar in bollen alltså. Vad gjorde jag nu här? Så jag höjdpunkt går in på mål här. Här kommer det igen. Han skruvar in den. Alltså jag har aldrig sett någon skruva in bollen från en hörna. Det är första gången på FM. Första gången jag ser någon skruva in en hörna. Andra målet. Så jag tror det är vi som gör det också här. Castro spelar tillbaka. Blir en lång höjdpunkt tror jag. Barreda spelar. Ja, han har fortfarande bollen. Till Rojas. Emana. Castro. Till Emana. Åh, jäklar, det var en lång höjdpunkt. Det kommer till slut ut till Barreda. Spelar in den. Och där är Emana efter en skarvning ner till han. Och 2-0 där. Sen så flyttar vi flyttar fortfarande framåt. Vi har inga problem, vi backar inte hem. Det är Rojas, jag med Alena. Alltså när han har fått, han har ett stort självförtroende nu när Pavon är skadad och han får chansen längst fram. Och han har verkligen tagit den. 2 mål denna matchen. Vilket är skitbra för honom. Och han kommer att vara väldigt rolig att ha nu i kvartsfinalerna och i slutspelet. Behöver han verkligen. Barreda gör det sista målet för oss. Och fingrar det på ett bra sätt. Sen efter det så slarvar vi bort bollen lite. Jag har fortfarande kontrollerat. Jag vill bara framåt. Det gör inget. Vi leder med 4-0. Och det är 1-0 målet. Jag bryr mig inte som sagt. Jag hade bara kunnat spela lika denna matchen för att vara på samma placering tror jag. Det är Barassa som gör mål för dem till slut. Och ja. Vann en matchen med 4-1. Och det var alla matcher där.
Nej, avslutningsomgången tror jag ska gå till öppningsomgången. Där, ligomgången. Vi vann ligan, om man säger så, på öppningsomgången. 38 poäng, 32 gjorda mål och 15 insläppta, vilket blev 17 målskillnad. Vi hade 11 vinster, 5 oavgjorda och bara en förlust. Vilket var väldigt bra. Flest vinster hade Chivas. Och de blir nog inte roliga att möta i kvalet om jag kommer få dem. Men det fick jag inte. Första matchen var mot Pachuca i kvartsfinalen. Man spelat två matcher här, så vi började borta. Tog en stabil 3-1 vinst. Vi körde kontrollerat här. Vi är ju bättre än dem. Vi vann dem med 2-0 tror jag under säsongen, jag kommer inte ihåg. Det är Barrera som efter ett väldigt snyggt spel som lägger in den rakt i nättaket. Valencia skjuter en väldigt bra frispark och den går till retur, så, och där poppar Jimenez upp och skjuter in den. Vidare då, Emana spelar fram den till Amione. Amione har bollen, spelar in den till Rocha som får spela på högerkanten, men han gör det väldigt bra. Han lägger in den bollen och visar att han vill vara den som gör målen. De får in en på hörna. Det är inte de som gör mål, det är Torrado, vår kapten, som råkar stöta in den i egen kasse. Men det gör inget, vi var med 3-1. Väldigt bra resultat inför returen, och i returen så, ja, vi vann med 2-1 och vi gick vidare totalt då. Men vi ska se höjdpunkterna här. Det var lite stressat. Vi tog ledningen, men de kvitterade. Vilket, och om de hade gjort ett mål till där så hade det stått 4-3. Jag hade varit jävligt pressad. Då hade det varit ett mål till så hade det gått vidare till förlängning. Men som sagt, vi gör första målet här. Jimenez bara rullar in den förbi målvakten. Hinner inte ens reagera. De kommer tillbaka ju. Jag tror detta blir en lite längre. Ja, det blir det nu här. Det är mycket löpbollar när jag kör med kontrollera-taktiken som kommer igenom. Men vi brukar stoppa de flesta, men ibland rinner de igenom och kan inte målvakten ta några, så är det mål. Här kommer fram. Spelar lite med B-lag faktiskt. Quadros fick chansen till exempel. Pereira. Vi hade ingen vänsterback. Valencia. Jag tyckte inte han hade så bra hälsa, så han fick vila. Så Flores fick spela på en ovan position eftersom Napoles var skadad. Här kommer Barrera och sätter in 2-1, spikar matcherna, spikar kvartsfinalen och vi är vidare till semifinal då. Och i semifinalen får vi möta Atlas som vi då vann här med 4-1. Jag blev väldigt nöjd över lottningen. Och ska vi se målen här. Vi vann med 3-1 första matchen. Vi hade 20 skott, de hade 16. Det var en väldigt jämn match faktiskt. De pressade väldigt länge. Men de fick inte in något mål, utan det var vi som... De hade väldigt farliga målchanser, som ni ser. De hade 4 klara och 3 halvchanser. Vi hade likadant, men vi var mer dödliga framför mål. Oh. Alltså, vad säger man? Jag älskar fasta situationer. Som ni såg första målet där, vi är riktigt vassa på dem. Jag vet inte hur många gånger vi har gjort mål på fasta situationer. Tyvärr så kan man inte se det i statistiken. Om det ska vara en hörna som den kommer ifrån, så måste den gå direkt in. Då kan den studsa runt. Och det brukar bli så på vår hörna att den skarvas av någon ner till någon annan som då sätter in den. Här gör de ett misstag och Rojas dyker upp där i vilken målform man är i och bara stöter in den bollen hur enkelt som helst. Alltså, han är jävligt vass och fan vad jag älskar han. Pavon har inget att sätta emot när han kommer tillbaks. Tyvärr så är det Rojas som kommer få chansen. Här slarvar vi i slutet av matchen, vilket gjorde mig rolig. Det var Corona som kastade till Napoles, som gjorde ett misstag, kunde inte ta emot den. Och ja, det gjorde mig lite mer nervös. Vi har en 3-1-ledning på bortaplan som är väldigt bra. Men de gjorde ännu ett mål, så vi blev bara med 2. Allt kunde hända. Men i andra matchen så visade vi att allt kan hända. Men allt som kunde hända hände inte och vi tog en vinst på 2-0. Första målet är väldigt roligt, det är på en fast situation. Det är Valencia som tar den, Pinto fångar upp den och den glider undan här. Glider undan han. Jag vet inte vad han håller på med, men jag tackar för det. Här är de på anfall, men vi får gå ut den. Jag kör en defensiv här eftersom, ja, vi skulle bara försvara. Så här kan vi visa hur vi kontrar hela laget framåt här, Torrado.
från sin mittfältsposition, kommer upp, de försöker rensa, men Emana stöter upp där och skjuter in den. Vi tog en 2-0-ledning då och ja, nu är vi i final. Riktigt härligt, riktigt härligt, riktigt härligt. Jag glömde ta detta förra gången. Jag skulle egentligen ta dessa två matcherna också, men som du ser, vi tog 3-0, jag har inte gått igenom den. Denna matchen har vi inte gått igenom egentligen, alltså ställde upp mitt B-lag och vi vann ändå på hemmaplan. Vi var redan vidare. Real Estelle skulle vinna med 6 mål för oss att inte gå vidare och istället Los Angeles, så vi kan visa gruppen här. Vi gick vidare totalt på 10 poäng. Los Angeles kom 2 på 7 och Real Estelle blev slagna hårt, rätt så mycket, och de sitter på 0 poäng. Det gjorde att vi gick vidare, och de matcherna kommer spelas på våren. Här kan vi se alla grupper. Det var Amerika som har gått dåligt i ligan, de tog sig vidare. Och Alajuelense från, jag vet inte, Costa Rica är det förkortning för. Dåligt av mig. Toluca, LA Firpo från Salvador. Så är det Montreal Impact från Kanada, som också spelar MLS, och Herediano från Costa Rica, och Sporting Kansas City som vi kommer att få möta i kvartsfinalerna som kommer vara här nere någon gång under våren. I februari börjar de. Så, nu ska vi gå vidare till finalmatchen. Här kommer vara två finaler. Och ja. Nu ska ni följa med mig här och vi ska hoppas på det bästa. Jag vet inte hur jag kommer göra. Detta kommer bli ett jävligt långt klipp, som ni vet nu, men jag hoppas ni inte lämnar eller sovnas lite kvar och njuter av detta. Det är ett bra tidsfördriv för er som har tiden. För er andra som inte har tiden, ni kan väl pausa här och komma tillbaka till någon annan tidpunkt och kolla på det. Men annars, för de som ska kolla, så ska jag visa matchen som börjar. Hur ska vi ställa upp? Vi börjar med Dominguez och Pereira i försvaret, Corona i målvakt, Flores och Valencia på ytterbackspositionerna, Torrado och Castro i mitten, Barreda till höger, ja, vi kör med Emana i mitten, Jimenez till vänster och Rojas längst upp. Kommer köra en... vi börjar på bortaplan. Eftersom det är final så funderar jag på... Börja med, jag ska kolla vad det, vi är favoriterna, så, men de kommer nog försöka utnyttja sin hemmaplan. Men jag börjar med kontrollertaktiken. Om jag ser att det finns några problem så får jag byta. Här, vi tar en enkel. Fortsätt som ni avslutade senast. Ja, då börjar matchen. De har ingen spelat Flores. Kan inte bli någon höjdpunkt där. Kan Barreda ta sig runt. Kör lite defensivt. Oh, detta är så jäkla viktigt. Alltså, det är finalen. Jag är lite nervös nu. Jag har dominerat hela. Jag vill inte att vi ska fallera här på mållinjen. Detta är vi har förtjänat detta så mycket med den prestationen vi har visat upp. De spelar väldigt defensivt, så jag tror vår taktik kommer att funka. De backar med hela laget, vilket är ett bra tecken. Åh, Valencia är väldigt skadad nu i början här. Gillar inte. Hoppas han kommer upp i hälsa igen. Det brukar de göra om de inte har ett skadatecken på sig. Åh, Tijuana kommer kontring. Men Castro bryter den. Kan vi kontra istället? Emana, Torrado? Nej, det är de som får tillbaka den. Och... Nej. Han träffar ribban. Träffar ribban igen. Jag gillar inte detta. Jag gillar inte detta alls. Ska jag gå tillbaka på kontring? De flyttar upp. Fan! Nej, jag måste få... Nej, fan, jag kan inte förlora mig för mycket. Fuck. Nej, jag fortsätter. Fuck! Fucking hoppa, pallar inte se det här som jag.
Nej, inte enhörna till. Ja, jag tror jag måste gå ner på kontring. Inga lägen alls just nu. Fan ska jag göra? Vi går inte runt. Vad är det som händer? Vi kan inte gå runt som vi brukar. Jimenez kommer i alla fall runt. Han skjuter in den. Kom igen, kom igen, kom igen! Åh, fan man. Alltså vi dominerar matchen i bollen och vi har den, men vi rullar inte runt den som vi brukar. Är det för att de pressar för lågt? Nej. Nej. Nej, jag kör kontring. Jag tar Helge och kör framåt på hemmaplan. Fan alltså, herregud. Fan. Kan vi få in ett bortamål? Det hade varit så jävla underbart. Vi måste rycka upp oss. Ni har inte presterat bra. Det inser ni väl själva? Hoppas jag. Jag gjorde nog ett misstag att börja med kontrollera i början av matchen. Fel av mig där. Fan ska vi göra? Håll undan. 1-0 är faktiskt ett bra resultat. Vi är väldigt vassa på hemmaplan. Fan. Kom igen nu. Kontra. Framåt på plan. Framåt. Fan, förlorar ni boll så jävla enkelt. Oh my god. Pallar inte med detta. Kom igen, kontra nu. Du är så värdelös. Nu kör väldigt, kör utnyttja mitten här. Valencia har inte spelat bra, han har spelat sjukt. Han har varit vår bästa spelare hela säsongen, men nu är han värdelös. Ska vi på motstånd och sätta sånt igen. Förlåt för lite flösande i micken och sånt, men kom igen nu Rojas. Rojas. Nej, det är det inte. Det var en bra tackling, men fan, kom igen. Hörna. Jag måste byta Valencia, han blir bara sämre. Tyvärr. Byta in Napoles. Tror på det. Bra respons, bra. Hoppas han är bra ifrån sig nu också. Rojas var så jävla bra på toppen. Idag är han värdelös. Missat lägen och ja, inte kommit dit. Om man säger så. Den här taktiken har funkat väldigt bra på defensivt. Jag är faktiskt rätt så nöjd med detta resultatet just nu. Jag vill bara hålla ner det för de dominerar matchen. Jag vill försöka komma på hemmaplan och kötta istället. Herregud. Byta ut de andra försöker. Och så får de ett läge nu såklart. En hörna och de är jävligt vassa på hörnor. Och vi är sämst på att försvara hörnor. Som nästan alla på FN verkar vara just nu. Hörnor verkar vara något man släpper in mycket mål på. Det var ingen höjdpunkt. Jag blev glad över det. Kom igen. Bara håll ut det. Eller kan vi få in ett mål här? Snälla. Snälla. Rojas. Cuadro. Jimenez! Jimenez! Håll detta resultatet. Snälla gud. De ska ta ett läge nu här. Håll det. Snälla. Ja då. Kom igen Rojas. Kom igen visa. Du har spelat dåligt hela matchen. Men du förlorar. Oh my god. De går in hårt. De bryr sig inte. Mina spelare är dödströtta efter dessa kvalsmatcherna nu. Och Castro. Kom igen. Nej. Fan. Ja. Hur lång är denna höjdpunkten? Jag vill att de ska stoppa sin forcering. Snälla. Snälla. Bort med den. Bort med. Nerverna sitter på topp. Om man säger så. Fuck alltså. Jag måste försvara. Kastro. Börjar vi till andra matchen.
Kom igen. Nu kör vi. Nu kör vi. Fan vad gej. Kom igen för fan. Spela klart matchen. Bara 3 minuter kvar. Håll detta resultatet. Håll det. Fan vad jag snackar just nu. Förlåt. Eller de kanske gillar det. Men kom igen. Ja, bra. 1-1. Skitbra. Bra resultat. De ägde matchen. Och jag är väldigt orolig inför returen. Insatsen var dålig, men jag vill att inte deras mål... Okej, de har skitbra moral, så... Fan om de inte tål det här. De tålade den. De blev väldigt... Fick mycket energi, men... Man vet aldrig. I nästa match brukar det vara... Oh my god, jag klarar ingenting. Ja, vi får väl se. Jag kommer komma tillbaka snart. Kommer simulera fram och... Så kör jag andra matchen då också. Detta kommer bli väldigt lång. Ursäkta för det, men be right back. Hej och välkomna tillbaks. Det är dags för den andra matchen i finalen. Och vad är nervös. Jag tar en liten break på toa och sen laddat upp mig. Så vi ska se nu här. Juan David Valencia måste spela med Napoles. Fuck. Ja, får vi göra det. Luis Perea är tillbaks. Gud vad härligt. För att replacea Dominguez. Dominguez kommer in som sub. Mer så ska jag ändra. Gerard och vår kapten får gå ut. Luna har gjort det väldigt bra, så jag är inte redo att sätta in honom. Castro får fortsätta. Han gör ett jävligt slit där. En riktigt bra bollvinnande mittfältare. Vi har annars Dorado Torres som kan hoppa in. Längst upp för Emana i bra form. Han får fortsätta. Även om de har så här lite i hälsa, så måste jag gå all in denna matchen. Det är allt eller inget som gäller, grabbar. Ja, ni tänker förvisso jag har ett borta, men jag kanske borde försvara det. Men jag vill inte riskera något alls. De kör en likadan taktik som jag och... Ja, vi får se hur det här går. Vi borde vinna där och vi är på hemmaplan. Nu jävlar. Nu gäller det, grabbar. Det är för fansen vi gör detta. Det är för fansen. De reagerar inte så jävla bra som jag trodde. Men vi vill inte göra för mycket individuella och förstöra. Han kan få en... kanske borde ha något helt annat. Men det är bra för honom för det, men... Ja, fuck det. De reagerar inte alls. De är robotar. Nu kör vi. Hoppas inte jag bara gjorde ett misstag med att röra runt där. Kom igen, grabbar. Ja, gott kort. Jag började matchen. Ja, det hade varit underbart och jag hade kunnat slappna av ännu mer. Och just nu sitter jag helt jävla spänd här. Som sagt, vi får se nu. Jag gillar inte att de har bollen där. Jag gillar inte det alls. Jag gillar inte detta alls. De spelar runt den som vi brukar. De slarvar bort den som vi brukar. Vi slarvar bort den som vi brukar. Luna har bollen. Passar till Emana. Emana driver framåt. Vad kan Emana göra? Han kan förlora bollen och de kan kontra. Fuck. Luna. Med ett inlägg. Gick sådär. Corona skjuter upp bollen. Jimenez. Luna. Kom igen, håll i bollen bra nu. Förlora inte den. Tappa inte den. Bra spelat. Kom igen nu. Ut på kanten med den. Så ja. En man har bollen. Jimenez. Luna. Luna förlorar. Alltså jag förstår inte. Jag går ner på kontring. De vill framåt. Helvete alltså. Alltså det som har funkat bäst med min kontringstaktik är om jag gör så här faktiskt, defensivt. Detta har funkat bäst. Jag vet inte varför, men jag kör så här. Jag vill försvara vår ledning. Och de vill pressa på och göra ett mål. De börjar med bollen här. Gomez.
Jag tog lite vatten eller lite saft för att klara halsen. Slår bort bollen. Icke bra, icke bra, icke bra. De är på attack. De är på attack här. Inte alls bra. Det var boss. Fan. Nu är det framåt. Nu är det framåt. Fan alltså. Nu är det framåt. Ja, det var det sämsta som kunde hända. Kom igen nu. Jimenez till Luna. Luna förlorar bollen. Jag vet inte varför han inte spelar bra idag. Men kom igen. Castro. Jimenez. Jimenez, gå fram nu. Ett långskott. Det är helt jävla värdelöst. Tre långskott har vi haft. Jag har inställt att de inte ska skjuta, men de vill skjuta. Nu är det fram, nu är det Luna här. Frispark. Precis över ribban. Det går bättre nu, vi kommer framåt. Fan, men skulle inte kräva det här. Jag gjorde nog misstaget som tog defensivt när vi skulle gå framåt. Kanske bara var dåligt taktiksnack. Eller så gjorde jag misstaget att jag tog kontrollera nu. Jag vet inte. Jag är osäker på mig själv. Jag ifrågasätter mina managerförmågor, för jag vill inte förlora denna finalen. Allt står på spel. Min familj sitter... Nej, ska jag vara. Men... Ah, kom igen, grabbar. Rojas har bollen, förlorar den. Flores kan ta det lugnt. Corona tar det också lugnt. Passar ut till Flores, som passar till Luna. Pereira. Ut till Jimenez. Napoles. Napoles. Luna. Emana. Skjuter. Oh, det är ett bra skott. Men Sermanio. För deras målvakt är där och plockar den. De kontrar här. Nej, det blir inget mer av det. Kom igen nu. Innan halvtid. Det hade varit skitbra. Vi hade hållit pressen. Vi hade försökt skapa ännu mer. Ja. Rojas. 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 Barrera. Kör! Tack, gud och gud. I love you, son. I'm not your son. Yes, you are. What? Nej. Fan vad härligt. 1-1. Min humor är dålig. Men de spelar lite bättre. De presterar inte bra. Dilemma. Vad ska jag ta för taktiksnack? Något mer passionerad där. Han rekommenderar att jag säger det. Fansen. Är det det vi ska ta, grabbar? Är det? Jag tryckte det. Lite individuellt med de som har sämre här. De har mycket mer att ge. Bra reagerat. Inte alls gilla. Bra reagerat. De har mycket mer bra reagerat. Om man inte säger det varje gång. En man vill bli utbytt. Ja, kom igen nu. Fortsätt denna pressen vi hade. Vi skapade chanser. Och jag vill inte att detta ska gå till förlängning. Jag vill att vi ska kunna avgöra. Jag vill inte att de ska avgöra på detta. Denna hörnan. Fuck. Deras första. De gör mål på hörna för matchen. Om jag minns rätt. Vet inte. Nej, jag tror inte det kanske. Åh, Luna. Vilken frispark. Vilken frispark. Glöm Juninho, alla dem. Glöm Ronaldinho, glöm Beckham, glöm Ronaldo. Kolla på Luna. Vilken frispark. Rakt upp i krysset. Okej, inte rakt upp, men vilken frispark. Tänk om man skulle satt i den också. Åh, jävlar. Kom igen nu. Barreda. Spela tillbaka till manna, Luna. Och ja. Det är en bra frispark här. Luna har sin fina vänsterdöja. Nu vet ni varför jag låter han spela ibland. För han har den vänsterdöjan. Det är manna! Det är en manna! Farligt, grabbar. Det var rätt taktiksnack. Det var rätt taktiksnack. Jag tänkte passionerat. Alla inte reagerar, men de kände också fansen. Fan alltså. Vi är på hemmaplan också nu, sista matchen. Och, ja. De har inte tittat på alla matcher.
denna första halvan för att se oss förlora. De sätter press direkt. Ingen väntetid där. Jag bryr mig inte. Jag håller samma. Jag vill inte ändra något just nu. Just nu vill jag inte ändra något. Så jag faller runt 70-75 minuten. Så går man ner på defensivt igen. Försöker spela bort sista delen av matchen då. Åh, fan vad. De försöker de genomskärna. Högt pressat. Men det kan vi utnyttja. Här kommer Rojas. Det är ett bra läge. Men han är inte den som presterar i de viktiga matcherna. Okej, han var den som träffade ribban som Barreda kunde ta in på returen förra matchen. Men han är inte den som presterar i toppmatcherna. Det är synd. Det är väldigt synd. Hade behövt han. Åh, fuck hörna. Där kommer det målet som... detta är det sämsta som kunde hända. Gör de ett mål här så... Bortamål, grabbar. Det är bortamål. Och det är en fucking hörna. Vad som helst utan hörna. Okej, inte nu. Inte vad som helst nu, men... Kom igen, Barreda. Driv den på kanten och Rojas. Alltså, vad är det med dig idag? Du... Ja... Sätt mig i Luna. Rojas får bli utbytt. Jag ser det, grabbar. Jag ser han har lite, men han har presterat helt underbart. Jag är bra på... Kom igen. Inte kontring till dem. Fuck. Ja, kom igen. Kontring till oss. Kontring till dem. Oss. Vet inte. Kom igen, Barreda. Driv den. In med den. Emana, skjut. Stolpe. Nej. Fy fan. Sista 10 minuter kommer jag göra defensivt. Jag vet inte, jag vill inte ändra. Jag vill inte vara den som gör en ändring och sen bara allt fallerar. Men jag vill inte att de ska... Okej, nej, jag vill inte. Jag vill se denna. Om de inte gör mål på denna så byter jag. Fuck. Dominguez mot mittbacken. Fuck, skulle göra det här istället. För det är där jag har rätt inställningar. Kom igen. Han kan ha här uppe. Vem ska jag byta? Grabbar, Israel Castro. Turadov kommer in. Jag kan inte göra fler byten, jag har gjort alla. Fuck. Måste klicka spela också. Kör defensivt. Jag känner att jag borde köra defensivt. De pressar på intensivt och jag borde inte göra musik. Åh, vilken rim. Och vilket försvar. Och vilken boll. Fuck. Bort med den. Bort. Många svärord i detta avsnittet. För ursäkta för dig. Kom igen. Ja! Vi vann! Vi har vunnit mexikanska division 1, stod där. Och... fan vad härligt, grabbar. Riktigt härligt. Alltså, det såg inte bra ut när de gjorde det första målet. Det såg... inte bra ut alls, men vi kom tillbaka 1-1, vi kom tillbaka 2-1, vi kom tillbaka 3-1. De reducerade 3-2, men de kunde inte kvittera. Och det var enda de behövde. Ni ser här, vi har vunnit mexikanska division 1. Så jag kommer att snacka om detta snart. Vi besegrar Bailo Luna, alltså hans frispark, grabbar, hans frispark. Ni såg det själv, hans frispark. Jag kommer lägga upp det som ett enskilt mål. Bara så ni kan titta om och om igen. För den var helt underbar.
Cruz Azul har hamnat in mexikanska men det var ingenting. Ja, det var allt. Får se ledarlaget till framgång. Nej, men det är självklart jag leder dem till framgång. Jag är Zlatan nummer 2. Du vet, var jag en gör så vinner jag ligan, grabbar. Men, ja. Mästare står det, grabbar. Mästare, jag tar en printscreen på det. Helt underbart. Ja, som det jag skulle diskutera med er nu. Som ni ser på reglerna här, eller som ni ser själv här när man trycker in. Där finns en avslutningsomgång. Vi har vunnit öppningsomgången här. Och det var en serie för er själv. Men där finns en avslutningsomgång också. Jag vet inte hur det kommer funka. Det verkar som vi har vunnit första. Vi har vunnit ligan en gång. Och det verkar som de kör system. De kör 2 stycken. Vilket jag inte tycker är helt så dåligt, för det gör chansen till mer utmaning på båda säsongerna. Amerika kommer åka ner. Yay! Det är våra rivaler. Och fansen är lyckliga. De kommer få fira 2 skäl detta året. Så mästare hösten. Avslutning som... Eller ja. Öppningsomgången är Cruz Azul. Men bestäm ni, grabbar. Jag kommer lämna det till er. Ni kommer få bestämma om ni tycker att jag borde avgå nu, söka till ett nytt lag. Vi kan se vad jobbmarknaden har att erbjuda just nu. Manager, de har FC Stars i Sydafrika och Golden Arrows i Sydafrika. Samt så har de Djurgården just nu ledigt. Ni kommer få bestämma, grabbar. Ska jag avgå nu? Ska jag kalla det en vinst i ligan? Eller ska jag fortsätta? Om jag fortsätter så har jag att se fram emot den nordamerikanska mästerligan, kvartsfinal och slutspel. Annars har jag division 1 avslutningsomgång som jag också kan försöka vinna. Men som sagt, ni får bestämma, grabbar. Gilla gärna klippet. Subscribe på mitt YouTube. Sånt vet jag har blivit så känd att jag kan säga det. Nej, men gör det, grabbar. För de som inte är inne på FM Sweden kan också se det klippet. Vill se vad det handlar om och så vidare. Annars så skriv i kommentarerna vad ni tycker och så ses vi nästa gång. Ha det riktigt bra, grabbar. Ses så länge.